God morgon. Nu är klockan... Oh, jävlar. Har ni ett hugglapp där i min mobil eller? Ja. 09:58 om den kan fungera. Så. Jag är skittrött. Men ja, jag fattar av käften. Jag är skittrött för att jag var på redigera igår. Till typ 1 tror jag somnade. Och sen vaknade jag vid 4 av att alla mina myggbett på hela min kropp kliade. Och jag har typ 40 myggbett. Och jag känner som att jag har fått fler. Och du vet, allting bara kliar. Och jag bara... Och du ser, alltså mina naglar, du vet, jag bara kliar. Och så var det så jävla varmt i mitt rum. För att typ min dator har från en jävla anledning. Okej, den är typ 5 år gammal snart. Var helt, alltså var hur varm som helst att jag öppnade. Men okej! Var hur varm som helst att jag öppnade min dörr och sen killarnas dörr och så kom det in airconditioning. Så det, då blev det lite kallare. Och nu så ska vi upp så här tidigt för att vi ska åka på en båtresa idag. Det ska bli så jävla kul. Alltså ni förstår inte hur taggad jag är. Så att, ja, idag har jag på mig min bikini från H&M. Och min vita lilla skjorta över. Och så bara min jeanskjol typ. Så det blir lätt. Jag mår illa så trött jag är. Nu ska vi i alla fall gå ner och få is i någonting. Innan vi ska gå ner till taxin som ska ta oss till båten. Så ja, och de kommer jag obviously ta av. För att man vill ju inte få en bränna med dem. Det blir jättenice. Nu? Ja. I alla fall. Till frukost idag blev det bara... Säkert. Idag i frukost blir det bara cornflakes. För att vi ska gå om... Ja, men typ 10 minuter. Högst, max. Så att, ja, gött. Fy fan, alltså det här är så jävla... Alltså det är lite... Det är faktiskt mycket. I natt vid typ 4. 4:30 så vaknade jag på ett rum. Och så in i helskottet med varmt. För jag som sagt... Vi har ingen air conditioning och vi vill inte öppna dörren. För att då får jag typ 100 000 myggbett. Så att vi ska egentligen sova med öppen dörr, men av någon anledning så lyckades vi stänga den dörren. Ja, det är rätt, den dörren när vi sov. Och så vaknade jag på att det var så otroligt varmt. Och du vet, då var det bäckmörkt ute. Så jag vill inte tända några lampor och väcka någon. Så jag gick bara ut, öppnade vår dörr, öppnade killarnas dörr. Och så gick jag ner och drack vatten. Och så gick jag upp och så öppnade till deras dörr igen för den hade slått igen. Och nu i morse fick jag reda på att Adam hade vaknat. För att jag kollade lite på dem och var de inte vaknade. Var typ så här. Och då hade han vaknat till av att jag kollade på honom. För att man gör ju det, det är ju en störningsmoment. Och han trodde att han hade sett spöka. Han var så jävla rädd, sa han. Fy fan. Och så bara, jag hade trappsteg i trappan. Jag bara, jag gick ner och drack. Han bara, men det var någon som kom in igen. Jag bara... Det var jag som öppnade till den. Nu är det så här, och han bara... Så nu ska jag bara försöka tända och sen så åker vi. We used to dream about this, damn, and now we live in it. Started in the basement, today I'm feeling the difference. Yeah, we taking off up on this LA flight. And now I'm seeing that this shit was worth those sleepless nights. But I haven't made it, I still got a long way to go. That's why I'm working hard, that's why I'm making moves. I ain't sitting at home hoping that'll blow. No, I'm just chasing goals. And if you don't, you'll never know. I don't wanna be that guy that talks about what I could've done when I'm old. So, let's do it now. It's funny seeing people coming back around. When we started this, they were nowhere to be found. They ain't built the dream, they ain't built the sound. So, circle staying small, cause that's just how it gotta be. Still, I'm thanking all the fans. Nu är klockan 8 och... Ja, men fan vad det ska krångla då. Ja, 8:11 om det syns. Och vi sitter på båten och
alltså det sjukaste är att första stället är Blue Lagoon. Och det står att vi ska vara framme 10:30, så då kommer vi sitta på den här båten i 2,5 timme. Det kommer vara jävligt segt. Ja, det kommer vara riktigt jäkla segt att bara sitta och stirra ut i mitt ingenting typ. Men det finns många som har. Ja, det är sant, det är sant, Alice, det är sant. Båten. Det är typ... Vad är klockan? Klockan är typ 9:15 ungefär. Och vi är snart framme. Eller vi ska vara framme typ om en timme, om kvart. Så att då har vi varit ute. Vi åkte klockan 8, så då har vi varit ute ungefär 2,5 timme typ. Och då ska vi komma till Blå Lagunen först, om jag inte har helt fel. Och där blir det en jäkla massa badande och solande och ja, hur mycket som helst. Så att, det är jag jävligt taggad på. Instagram, det är till vloggen, vet du. Okay. Är det vloggmaterial? Ja, det är vloggmaterial. Allt är vloggmaterial. Ja, vi fick in mat. Det tillhörde på den här, kom med lite på båtresan. Och då valde jag kyckling. Och sen så fick vi in typ dricka. Vin och saft och sånt. Och jag dricker ju saft, för jag är inte hatad. Open eye. Feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight. Hold tight. Dripping lights paint the skies. All because of you. Dripping lights paint the skies. Only you. Nu har vi landat. Nu har vi stannat på destination 2. Och jag och Annie ska leta upp typ en glasskiosk och sen de andra. Det är varmt och ni hör ju alla jävla syrsor. Det är dock otroligt fint här. Men ja, värmen kan man ju ta och diskutera. Så att, ja, det är väl det vi ska göra, så får ni hänga på. Klockan är 12:46. Jag orkar inte ta upp den, men ja, 12:46. Så att...
Klockan är 14.09, jag vet inte om ni ser. Och vi ska gå på båten 14.30. Och nu sitter jag här på typ ett café och dricker lite och sådär och myser lite typ. Jag har 1% min mobil. Det jag är skitstressad över. För att fast i och för sig så har jag ju jättemycket batteri på den här. Och om jag nu ska fota så kan jag ju fota på denna och sen föra över till min mobil. Så svårt är det ju faktiskt inte. Vilket slav. Vilket slaveri. Så att, ja. Det ser ut just nu. Sen, vad är det vi ska åka vidare till sen? Vad är det för någonting? Ja, supertar eller vad det var. Ja. Supertar. Så att ja. Jo då, så att supertar. Nu ska vi gå tillbaka till båten. Vi har varit och shoppat lite. Så jag har köpt en present till Lin och en present till Annie. Och så... De kommer få välja. Det är inte exakt lika, men det är typ samma grej. Så att, nu ska vi gå tillbaka till båten och sen så ber vi oss hem. That's it. Det blir så jävla gött att komma hem. Nu är det kvällsmat då och så blir det cola för mig när de andra vuxna dricker vin. Ja.
Och sen så är det sidfläsk, korv, sallad och vitlöksbröd med tomat. Det ska bli asgott. Så, nu känner jag mig som en helt annan person för att jag får mina glasögon. Jag har inte behövt duscha idag så att jag, det beror på om vi ska till stranden imorgon så behöver jag inte duscha. För då kommer jag ju ändå typ blötta ner mitt hår för jag gjorde inget speciellt idag. På kvällen utan vi åt hemma typ. Och sen så nu har jag liksom precis stött ut mina linser. Och jag tror senaste gången jag hade linser på mig var senaste gången i vloggen jag hade glasögon på mig. Alltså när jag tog av mina linser. Så har jag haft så typ så här 3-4 dagar i sträck. Och nu bara kände jag så här mina ögon. Bara nej, de är inte nice alltså. Så nu har jag glasögon på mig. Och jag har pratat med Annie i typ en timme. Men min mobil har ju dött. För att min sladd har då gått fucking sönder. Så att jag lånar en, vi kan köpa en ny typ imorgon. Men jag får låna en sladd liksom så länge. Dock så, alltså som ni ser här, det står liksom, alltså ni ser ju här uppe, det står, vad fan, ja men det står searching. För att jag har typ ingen täckning och jag får ingen täckning i lägenheten. Så att om jag ska få täckning så måste jag typ antingen få täckning nere på stranden. Det var inget bra ljus. Antingen få täckning nere när vi går ner till stranden, nere på stranden eller typ så här. Nu vi är där nere för här uppe så kommer det inte. Av någon konstig anledning. Och då kan inte jag ens använda 4G. Jag kan inte ringa några kompisar utan jag måste flytta mig på internet som är i lägenheten. Och just nu så håller jag på att ladda upp videon som ska komma upp imorgon. Alltså som sagt det är den 22 juli idag. Så den kommer komma upp den 24. Den här vloggen kommer nog komma upp den 24 juli. Och det här är då vloggen för den 23 juli. Nej men den här kommer inte komma upp den 24 juli. 25 tror jag. 26 kanske. Så ingen aning. För typ de första dagarna så kunde jag knappt redigera alls. För jag hade typ ingen tid och så däckade jag så fort. Men nu så typ har jag hunnit redigera i fatt lite. Så att jag avslutar vloggen här. För att jag kommer troligtvis bara gå och lägga mig snart. Så att jag hoppas att du tyckte om den här videon. För att, och du vet redan att den här vloggen kommer vara så jävla lång. För att jag har vloggat så mycket idag. Men hoppas att du tyckte om den här videon. Så var kan trycka på gilla-knappen och prenumerera för att se mer. Så syns vi igen imorgon. Hej då!